heter då Milo och jag har långseglat 2 gånger. En gång, den första gången så seglade jag med en vanlig familjesegelbåt, 27 fot. Med henne seglade jag, det är inte hon, med henne seglade jag runt Sydamerika och hem igen. Det gick jättebra med 27-fotare. Vi var allt från 1 person till 3 personer ombord. Så man behöver faktiskt inte ha en större båt än så om man inte är många fler, förstås. Det ligger någonting i det här uttalet att ju mindre saker och ting är och ju mindre så, ju mer pengar har man kvar till annat, tror jag, va? När jag kom hem sen så tänkte jag liksom att jag kom ju runt Sydamerika, men jag lyckades inte riktigt ta mig till det målet som jag egentligen innerst inne ville till. Och det var att jag ville segla till Antarktis. Så när jag kom hem så bestämde jag mig för att försöka en gång till. För att det är ju så här med våra drömmar. Ibland så blir de inte riktigt som vi hade tänkt oss. Men det häftiga med det är att man lär sig förhoppningsvis väldigt mycket på det man har upplevt. Och så kan man använda det nästa gång man ger sig av. Och jag seglar med vänner till mig, inklusive min sambo som följer med på lite valda sträckor som han tycker är kul. Men annars så seglar jag också ensam. Och jag gör framförallt de här långa överfarterna ensam. För att jag uppskattar det väldigt mycket. Men jag kan inte stå och berätta om de där grejerna här. Det är inte det jag ombedde att berätta om idag. Utan jag blir ombedd att berätta om hur man kan göra det mer besvärligt för sig när man ska ut och långsegla. Istället för att hitta en befintlig båt som finns någonstans så fick jag möjligheten att vara med och bygga min egen båt från allra första ritsträcket. Och när jag började det projektet, för det första var det inte alls det jag hade tänkt. Men när jag hoppade på det så var det på något sätt med en slags känsla av hur många gånger får man vara med om att bygga sin egen båt? Liksom, möjligtvis en gång i livet. Hade jag pengar till det? Överhuvudtaget inte. Men alltså, man fick väl börja och så fick man se hur långt det räckte. Och räckte det hela vägen så var det himla bra. Räckte det inte hela vägen så skulle jag ju blivit fruktansvärt ledsen och besviken, men jag skulle ha lärt mig mycket. Bygga sin båt kräver att man måste tänka från grunden. Och så ska man liksom sätta ut varenda hål, varenda plats, varenda grej liksom, måste man sitta och tänka igenom. Och det där, alltså jag var inte ensam om det, utan konstruktören Rolf Modig hjälpte mig otroligt mycket, men det var ändå liksom där att fatta besluten. Ja, här ska det vara ett hål. Här ska det inte vara ett hål. Här sitter jag i hålet för en av vattentankarna. Okej, det här är nog en bra plats. Sådär, va? Det är en bra plats. Men ibland så fick man liksom faktiskt chansa lite och hoppas på att det skulle bli bra. Och sen liksom, ja, hur stora ska fönsterna vara? Ja, det är bara att ta en krita. Rita, så. Det här är Rolf som står här. Som... utan honom hade inte den här båten funnits överhuvudtaget. Han var en av de mest entusiastiska och positiva människor jag någonsin har träffat i mitt liv. Det, för honom i hans liv så fanns det liksom inga sådär, det går inte överhuvudtaget. Utan det fanns bara möjligheter och lösningar. Och att bygga en båt tillsammans med en sån människa är en upplevelse som jag är så glad att jag fick vara med om. Tyvärr så fick inte Rolf se båten färdig. Han dog ett tag innan båten blev färdig. Och det är fortfarande en stor sorg faktiskt att han inte fick se den. Men hela den här processen att vara med och bygga lärde mig oändligt mycket. Om jag ska tänka tillbaka på den här tiden så ibland så brukar jag jämföra det med att åka berg- och dalbana. Fast en, liksom en liten omvänd berg- och dalbana. Det är många djupa dalar, mörka, som man inte tror att man kommer ut överhuvudtaget. Och som lite ljusningar sådär ibland. Det blev inte allt som man hade tänkt sig. Och det där med ekonomin blev inte heller riktigt som man hade tänkt sig, kan jag väl lugnt säga. Alltså Rolf lärde mig oändligt mycket och jag kan säga att i princip allt han sa till mig visade sig vara sant.
Förutom en enda liten detalj. För när vi började det här projektet så var jag, alltså jag sa ju till Rolf, men snälla Rolf, alltså jag jobbar som undersköterska. Alltså hur ska jag få pengar till det här projektet? Och då sa han, det ska du inte behöva oroa dig för överhuvudtaget, Milo. För att alltså bygga båt, va? Det kostar inte speciellt mycket. Jag kan väl säga att han hade lite fel där då. När man då bygger båten från allra första början så har man ju möjlighet att påverka saker som man inte har när man köper en begagnad båt, va? Och jag ska bara visa några av de detaljer som jag tycker, och det är de flesta i Rolfs detaljer. Det här är Rolfs detalj. Det är det enda hålet under vattenlinjen jag har. Den här lilla skorstenen. Förutom på propelleraxeln förstås och så. Härifrån tar jag in det vatten jag behöver till motorn, sötvatten, allting. Och det här är ovan vattenlinjen. Så om jag får något problem så kan jag öppna den här luckan in i båten. Inga problem. Sticka ner handen, liksom, känna om det är någonting som har kommit i vägen, någonting sånt där, va? Ett hål under vattenlinjen. Läcker det någonstans så behöver inte jag leta speciellt länge. Och det här, alltså det är Rolfs idé. Jag tycker den är helt sagolikt bra. Väldigt många båtar idag har oändligt många hål under vattenlinjen. Och de går inte att komma åt. Så börjar det läcka någonstans, var börjar man leta? Och sen är de också inbyggda så du inte kommer åt dem. Ett hål. Ja, det är mycket bra tänkt utav Rolf. Så här såg hon ut när hon var stålfärdig. Ståljobbet gjordes i Lettland. Och de här männen som gjorde ståljobbet hade, alltså de var konstnärer. Väldigt mycket. Och det är så vackra linjer fast det är av stål. Och de skickade en liten hälsning till mig, de här svetsarna, och skrev mitt namn på båten. De tyckte det var väldigt skumt där med en kvinna som stod och skulle liksom bestämma hur en båt skulle se ut. Och så här. Men det, vi behöver fler sådana. För att man lär sig på vägen. Och jag kunde ingenting om det här från början. Absolut ingenting. Och jag har lärt mig under vägens gång. En annan idé som Rolf hade, det här är förpiken. Och det var det här att oftast när man då långseglar så ska man ju, de flesta seglar med kätting till sitt ankare. Kätting väger mycket och vi har det längst fram i fören, vilket är liksom faktiskt, tyngdmässigt säger inte det det allra mesta optimala alla gånger. Rolf han sa, du ska inte ha kättingen så där långt fram i fören, utan min kätting ligger här nere. En meter eller en halv in på däck. Så lin eller kättingen går uppe på däck och sen bara ramlar den ner i den här kättingen, kättingboxen som finns här. Vilket är mycket bättre ur tyngdsynpunkt. Att du får bak lite av den här tunga kättingen som du ändå måste ha med dig. Nästan alla har med sig det. Det här med bränsle och liksom vilken spis man ska ha och sådär, va. Köper man en båt som har en bra spis, ja men behåll den, sådär, va? Men här står jag inför att välja varje steg i min båt från allra första början. Och jag hade upp på min första långsegling så skaffade jag faktiskt en dieselspis. Och jag ville faktiskt väldigt gärna ha det igen när jag då byggde båten. Det finns för- och nackdelar med dieselspisar. Och man får välja vilket som väger tyngst. Jag skulle då segla i länder som kanske inte har så många långseglare som besöker dem. Och då tänkte jag att det där man får tag på fotogen eller T-sprit eller gasol är inte så lätt. Och jag kan tala om för att i Sydamerika så är det så att fotogen kan du inte hitta. Inte den blandning som våra kök går på och så, va? T-sprit kan man hitta, men det är mycket, mycket dyrt. Och det är det sådär, när man kommer i land och så ska man liksom då fylla på allting, så ska man försöka hitta det här någonstans, va? Det, alltså det kan ta timmar, dagar, ibland veckor för folk att hitta hur de ska va, liksom få eld på sitt spiskök. Så då, här va, så behöver jag bara tanka diesel. Det är det enda bränsle jag behöver, det är diesel. Motorn går på diesel.
köket eller spisen går på diesel och min värme går på diesel. Enda grejen jag behöver. Och det finns överallt i hela världen. Den har ingen öppen låga. Vilket innebär att du tar bort en av de vanligaste orsakerna till brännskador ombord. Ingen öppen låga. Av säkerhetssynpunkt så är det faktiskt himla bra. Om man trycker på en knapp och så startar spisen. Det är det enda man behöver. Så länge den funkar. För det är det som är lite nackdelen, va? Bara den här krångla så är det ett... Alltså du kan inte fixa den här på vägen när du är ute och seglar, va? Alltså om du ska liksom komma in i innandömet här så måste du liksom upp med hela det här paketet. Och det är någonting du inte pysslar med under seglingens gång, så va? Och det är klart det är kretskort och lite annat jox i den här. Men de problem jag har haft med den har faktiskt varit smutsig diesel. Det är det problem jag har haft med den. Sen har den faktiskt funkat under hela resan. Sen är det ett annat dilemma med den här, och det är att den är inte billig. Den är väldigt mycket dyrare än en annan liksom vanlig båtspis. Men för mig så var det liksom de andra delarna som övervägde väldigt mycket. Jag visste liksom att det var omöjligt att få tag på bränsle i stora delar av Sydamerika. Och säkerhetsdelarna tycker jag också talar för en dieselspis. Men det beror också på vad man ska någonstans och vad man vet finns och inte finns. Den här bilden är ju från när hon byggdes. Och det här är också faktiskt Rolfs idé. För det här med när vi liksom går ner i en båt och så går vi ner och så finns det liksom något slags navigationsutrymme där nere. Men när man sitter där och ska navigera och kolla liksom på sina grejer och så, alla pyttlar och penaler man har, så ser man ju inte ut. Utan man måste gå upp för att se ut. Och det tyckte jag, det skulle jag inte hålla på med överhuvudtaget. Så att den här som sitter på Barbros sida på båten, när jag sitter här, här navigerar jag, här har jag liksom mer utrustning idag än vad som finns på den här bilden, men faktiskt inte så himla mycket. Jag kan se ut 360 grader och jag behöver inte gå ut. Utan jag kan sitta där inne och jag kan se ut vad det är som händer. När jag använder mitt vindroder så kan jag inte ändra det här inifrån, då måste jag gå ut. Men min autopilot kan jag liksom ändra här inne. Allting handlar också om var man väljer att segla någonstans, förstås, va? Därför att där jag skulle segla, där skulle det med all sannolikhet blåsa mycket, regna mycket och vara kallt. Och då är det skönt att kunna ibland sitta inne och inte behöva sitta ute i sittbrunn och ha utkik som man måste ha. När man också liksom väljer att bygga sin egen båt så får man också ha mycket mer inflytande av vilket material man använder och vilket man väljer bort. Träet här är av körsbär. En självklarhet för mig, jag skulle aldrig bygga en båt i regnskogsträ. Har man en båt som är inredd i det så har man inte så mycket att göra åt det. Men har man då möjlighet att bygga själv så skulle jag aldrig välja ett regnskogsträ idag. På grund av att det egentligen inte finns någon regnskog som huggs ner idag som är av hållbart ur ekologisk synvinkel. Även om de påstår det ibland. Och det här med miljö då, va? Alltså jag gillar ju det här med miljö. Jag tycker att gillar man att segla så bör man också liksom gilla att ha en ren miljö omkring sig. Och när jag också då fick möjlighet att bygga båt så skulle jag förstås ha en mulltoa. Det är det bästa, tycker jag. Det går förstås inte att sätta in det i min gamla 27-fota om jag hade velat det. Den är alldeles för liten, va? För mulltoan behöver lite större plats. Men en annan sak som jag också tänkte på när jag byggde, det var att själva toaletten, så att säga, utrymmet skulle vara större än de normala båtarna för att kunna hänga våta kläder. Och liksom bli av med dem. Och inte ha dem i båten liksom någon annanstans som, där fukten bara levde kvar hela tiden. Och den här mulltoan, jag kommer så väl ihåg när jag skrev om det här, när jag började bygga båten, så skrev jag om det här projektet i en båttidning. Och liksom snacka om folks reaktioner, va? Det där kommer ju aldrig att funka, va? Där, va?
Och jag fick höra, ni anar inte vad jag fick höra, från diverse personer som ansåg att det var det mest korkade de hade hört överhuvudtaget. Det är lite häftigt det där, va? För idag så får jag mejl. Alltså ett antal mejl där folk frågar, de vet att jag har en multoa, de vill gärna ha en. Vad är det för typ du har? Hur funkar det? Vad är problemen? Liksom och sådär, va? Och de där antalet mejlen har liksom ökat för varje år från seglare. Och jag tycker det är så roligt att folk har faktiskt börjat liksom, öppna ögonen för det här alternativet. Som är, tycker jag, det bästa sättet att hantera liksom, vårt toalettavfall på en båt. Sen krävs det lite annat tänk när man har en multoa, men faktum kvarstår liksom. Och framförallt nu när vi inte får släppa ut någonting längre. Jag har liksom inget problem med det, kan man väl säga. Att bygga båten då, jag sa att det var som en upp- och nervänd berg-dalbana. Den här bilden är tagen när jag seglar hem båten. Hon ska hem till Sverige. Hon är någorlunda färdig. Jag sitter där och jag kommer fortfarande ihåg precis vad jag tänkte när jag satt här. Jag tänkte, jag har tagit mig vatten över huvudet. Jag måste sälja båten när jag kommer hem. Bygga båten kostar otroligt mycket mer än vad någon säger att det ska göra. Och problemen som du stöter på är många, många fler än vad du kan föreställa dig i din fantasi. Jag jobbar fortfarande som undersköterska. Och jag bara känner att det här, hur kunde jag vara så dum? Alltså vem inbillar, alltså hur dum får man bli, va? Liksom, och tro att man ska ro det här liksom, projektet i land överhuvudtaget. Så jag känner det när jag sitter där, att jag får ta hem båten, jag får sälja henne. Det finns inget annat råd. De som känner mig väldigt väl, de vet att jag är ganska envis. Så när jag har kommit över den här sorgen av att jag måste sälja henne, så kom jag in i en annan fas, vilket det var så fan heller. Jag får bara ta och hitta en lösning på det här. Jag måste hitta ett sätt att lösa det. Vilket jag gjorde, eftersom att jag så småningom kom iväg på den här långseglingen. Men det är fortfarande så att jag har liksom jobbat ihop pengarna till det här projektet. En annan grej som jag tycker så mycket om är att jag valde korkdäck. När man lägger däck på en båt så vill man ju ha något som funkar bra. Och det är så här att kork, jag skulle kunna bli försäljare, tror jag, när det gäller det här. För alltså, det är något av det absolut bästa material som jag någonsin har stött på, att lägga på ett däck på en båt. Och det är så att båten var så färdig 2006, 2007, någonting. Jag tog hem henne då. Och jag skurar däck en gång om året. Och det gör jag efter hon har legat i vattnet ovanför en väldigt trafikerad bro här i Stockholm. Då kan man liksom rita på båten och svarta liksom från allt som kommer från bilarna. Då måste jag skruva däck. Det är den enda gången jag skruvar däck. När jag var ute och långseglade i över 2 år så sköljde jag bara av däcket från salt. Jag skruvar inte däck. Det behövs inte när man har ett kort däck. Det är skönt att gå på. Det isolerar både för kyla och för värme. Och givetvis då, ur en miljösynpunkt, så är det här absolut bästa man kan lägga på ett däck, om man nu ska lägga ett nytt däck. Men jag kom iväg på min andra långsegling med den här båten. Ni kanske undrar vad bygget kostade när jag sa att det kostade så jäkla mycket pengar. Det gjorde det också, det kostade 1,5 miljoner. Det är billigare att köpa en båt. Men som är färdig. Men å andra sidan, jag ångrar inte det här, därför att jag har lärt mig ofantligt mycket på liksom hela den här processen. Och jag kan min båt. Jag kan varenda skrymsle, jag kan varenda elkabel, jag kan varenda slang. Jag vet precis allt i båten. Och när man långseglar så är det, anser jag, man ska kunna så mycket som möjligt om sin båt. Därför man är liksom utlämnad åt liksom sig själv och den besättning man har när man är ute och långseglar. Hon är 32 fot. Är hon. Precis under 10 meter.
Det var så kul. Alltså, Rolf ville göra henne större. Och jag sa nej, nej, nej. För när jag var ute första gången långseglad, då var det så här att om en båt var över 10 meter så kostade hamnavgifterna mycket mer. Så jag ville ha henne precis under 10 meter, va? 9,95 i år. När man då kommer ut andra gången, ett antal år senare, så upptäcker man att det där med 10 meter, det har ju blivit 14. Och det är ungefär så mycket liksom, båtarna liksom växer hela tiden. Och det är precis som att vi tror att ju större båt jag har, desto säkrare är det, desto bättre är allting. Jag är väl lite motsatsen. Jag tycker det här är en jättestor båt, va? Men jag är lite av motsatsen att ju enklare båt du har, ju mindre saker du har som kan gå sönder som du är beroende utav, desto bättre kommer du att klara dig. Och det är faktiskt sant. Det är liksom inte bara någonting man står. Fråga folk som är ute och långseglar. Ju mer pryttlar och penaler de har på med sig som kostar massor att köpa in som går sönder, desto mer problem har de. Så här. Och desto mer kostar det. Men det är det här vi drömmer om. De allra flesta utav oss, va? Vi drömmer om det här med det turkosa vattnet och den öde ön. Åh, vad häftigt så. Och det här är en öde ö utanför Venezuela. Och vi ror in till land. Vi är jättenyfikna på den här öden. Här finns inte en själ. Och vad vi hittar där. Ser ni? Vet ni hur lång tid det tar för en PET-flaska att så att säga försvinna i normalsaltat vatten? Vad skulle ni gissa? 50 år? Bjudet? Är det någon som vågar bjuda över? 500! Du får nästan första pris. 450 år. 450 år! Men då är det små, små plastpartiklar som inte vi kan se, men det finns fortfarande. Det får inte ni lov att slänga över bord. Egentligen så är det så att man får inte egentligen, tycker jag, slänga någonting över bord som inte är matavfall. Ingenting annat ska åka över bord. Därför våra hav är inte en soptunna. Och det har vi människor använt det till alldeles för länge. Har du kunnat ta med någonting i båten så har du också plats att ta med det i land. Och det borde liksom vara grunden för alla som är ute på sjön. Det du tar med dig, tar du också med dig tillbaka. Och det är ju liksom fullt möjligt att göra det. Nu ser jag att min tid håller på att rinna ut här. Jag kom ner till Antarktis med den senaste långseglingen jag gjorde. Att segla till Antarktis är annorlunda än någonting annat man gör. Här finns det enorma eller väldigt tydliga sätt att se på vår miljöpåverkan. Antarktis räknas som en öken. Och det gör det därför att det nästan aldrig är någon nederbörd här överhuvudtaget. Det snöar någon enstaka gång, men that's it. En öken. Och så är det kallt som attan oftast. Här ligger vi och väntar på en väderlucka att ta oss tillbaka från Antarktis. Vi ligger här i 8 dygn. I 4 av dem så regnar det. Det ska inte regna överhuvudtaget på Antarktis. Alls. Det ska möjligtvis snöa någon enstaka gång. Det regnar. Och den sorg som vi kände när vi satt där och hörde det här strilande regnen på båten går inte riktigt att beskriva. Det är ju ett av oändligt många tecken på att vårt klot blir varmare och varmare och varmare. Och det är så att det är människan som är delaktig i detta. Och det går snabbare än vad vi skulle vilja att det gör. Och ju snabbare då vi alla människor begriper detta och vågar ta det till oss, för jag tror det är det mycket det handlar om, att våga ta kunskapen till sig, desto snabbare kan vi ändra riktningen. Och det handlar inte bara om stora företag och politiker och sådär, utan det är faktiskt vi också som kan göra val varje gång vi, alltså varje dag. Allt vi handlar, hur vi förflyttar oss, allt vi gör påverkar vårt klimat mer eller påverkar klimat mindre. Varenda handling du gör påverkar klimatet åt en eller andra hållet. Och om vi då bara gjorde saker som påverkar klimatet mindre, så skulle det ju bli en effekt.
Och det är så, det är så förändringsarbete går till liksom. Fler och fler och fler och fler, och till sist så liksom rinner det över, så att säga. Så när vi är ute och långseglar så handlar det om att vi kanske får den absolut mest magiska och fantastiska upplevelsen i hela våra liv. Och det handlar också om att komma hem med ett rent samvete. Här nere så släppte inte vi ut någonting. Inte någonting kom ut ur några hål i båten under tiden nere på Antarktis. Och det handlar ju om att jag hade tänkt lite innan och så, va? Men det tycker jag att man ska göra liksom. Och det är inte alls omöjligt, det är inte alls jättesvårt. Även jag har en bok med mig som ni kan köpa om ni vill. 200 riksdaler som finns där, så får ni reda på allt jag inte har stått här och sagt just nu. Tack så mycket!